Tja Mikis! Tjena! Välkommen tillbaka till Sverige! Tack! Vad har du på dig? Ja, men nu kör vi så här. Sommarstil. Barben. Ja, jag tycker det känns nice. Hur länge ska vi stå här? Ja men 45 kanske. Ja. Jag frågade precis en parkeringsvakt. Ja. Om vi stod 10 meter ifrån, att det var okej. Ja. Och hon sa ja. Du kallade henne lapplisa. Nej, det gjorde jag inte. Jag sa, hörru Lisa, står vi rätt nu? Det var nära det. Ja, men jag har ju vidvinkellins. Ja, men då lärde de mig i alla fall att om ni ser på de här plattorna, som ni vet, 30 sådana plattor, Ja. då är det lugnt. Då är det från det där. Ja, cool. Som ni vet. Hur hade du i Cyprus då? Jag hade det jättebra. Eller som Valle säger, Cypern. Cypern. Jag hade det jättebra. Det enda var väl att det var väldigt kallt. Kallt? Ja, det var väldigt kallt. Alltså det var varmare här hemma, skulle jag säga. Jag körde ändå shorts liksom. För jag kände att nu är vi ändå på Cypern. Ja. Men det var kallt. Ungefär lika kallt som det är nu. Ja. Skulle jag säga. Jo, men det går bra. Det går bra. Härligt. Ja. Ja, jag har i alla fall haft det jättebra i Spanien. Förlåt, jag glömde fråga. Jag var ju iväg på världens sjukaste äventyr. Jag fick testa att egentligen Jag köra tror dock att vi går fel. Dakar-träning. Vi ska ditåt. Dakar-träning. Jag skickar upp ett litet klipp på hur det såg ut. Det är lugnt att du inte frågar mig. Nej, men jag är så. Jag frågar liksom aldrig. Varför är jag så? Det är jättehemskt. Nej, Någon försöker bättra mig. Vi pratade lite om det i bilen också. Vad då för något? Ja, men att under den här perioden som det är nu. Ja, min dåliga period. Ja, då är det Då inte så mycket. skiter jag i alla andra helt Ja, enkelt. speciellt mig. Ja, speciellt dig. Men jag försöker vara glad. Jag är lite glad ändå. Eller? Ja, det är du Ja, faktiskt. det är lite. Det är ändå Jajamän. ganska mycket bättre än Absolut. vad det har varit. Absolut. Men du kom ju hem från Cypern arg som ett bi. Gjorde jag det? Ja, det gjorde du. Nej, men då var det rörigt och du vet, det blev mycket tvätt och det klarar inte jag i den här tiden. När jag måste liksom, ja. Så är det. Skitsamma, nu ska vi kolla golv. Ja, nu. Ja. Nej, vi ska inte bara kolla Nej, på. vi ska bestämma. Vi ska nu bestämmer vi. beställa. Ja, vi ska beställa. Ja. Så nu är det final. Nu är det final decision. Ja, men vet du, då kommer jag ta ut en planka i solen också och bara se. För att Ja. jag tycker att det är, alltså, jag kan inte se riktigt i det där ljuset där inne. Jag måste få se i solen. Ja. Hur det liksom speglar sig. För det jag är livrädd för, det är om det blir rosa. Om vi väljer det ljusa. Eller liksom grönt. Det, Ja. får, det måste här vara är ju också en perfekt. grej. Katrin som var här sist och kommer vara här nu. Ja. Vi är oense om vilket golv vi valde senast. Ja, men då kan hon inte bara titta på avsnittet. Jo, men man ser ju inte och jag filmar inte. Nej, okej, namn. the final decision. Okej. Ja, så jävla sjukt. Spännande. Okej, jag är så peppad på det här. För nu sätter vi det här golvet. Alltså nu sätter vi det. Nu gör vi det. Nu gör vi det. Och ja, ni såg ju på det här när vi filmade Ladehuset. Ja. Det mörka. Ja. Det har vi nästan. Vi går ifrån det nu. Vi- Jag har pratat med jättemånga. Det är ingen som tycker det. Nej, men alltså allvarligt. Ja, Jättemånga kompisar till mig bara nej, ta ljus. Och nu kör vi ljus. så är det hos mig också. Ja, så då blir det det. Vi måste ändå lyssna lite på andra. Ja, Då gör vi det. det gör vi. Nu kör Nu går vi. vi in. Är det rätt? Vad sa du för något? Att hon också har barben. Ja, men Ja, men visst. jag tänkte samma sak, fast du är mer kaltklädd än vad jag är. Jag är lite kortare klänning. Ja, men precis. Alltså så där går inte Man måste kvinnorna börja klädda upp i någon gång. Norrland. Nej, det gör hon nog inte. Nej, för det är så jävla kallt där. Ja, det har du rätt i, men det är kallt här också. Ja, Det är vackert, då måste man ta tillfället. Hur är läget? Det är bra. Gud vad Det är härligt. superbra. Länge sedan. Ja. Hur är det mer? Jo, men det är bra. Ja, Vi kommer ju närmare. det är ju så. Ja, så vi tänkte ju att idag beställer vi. Ja, men Idag vad måste vi kul. bestämma. Nu är det spiken i kistan. Ja. Ja. Det här golvet är ju ganska fint. Och du Inte skickade, titta på fel grejer nu. du skickade ju många frågetecken efter det här ladehusavsnittet. Precis. Precis. Var inte orolig. Nej, så jag tar fram det golvet som ni egentligen Ja. har beställt. Ja.
Så vi ser att det fortfarande är det. Spännande. Var det där? Jag tycker att den fortfarande är väldigt, väldigt snygg. Så. Ja. Ja. Vi får se om det var rätt golv som det ändå beställde. Skarskylt men den är ju heter den här. Vad sa du att den? Den är ju fin. Ja, men den är jättefin. Den är Mikis. var det den vi sa? Ja. Jag har gått tillbaka faktiskt nu och tittat i all vår dialog och det, både det vi har pratat om och sagt och det vi har på. Och det är en liksom med vit lasering? Ja, precis. Ett lager måste jag säga. Exakt. Så vi kallar den för ljus. Ja. Det är den bredaste vi har. Den är select-sorterad, det vill säga ingen kvist. Ja, just det. Och Det så vill efter vi inte lite sådär diskussioner fram och tillbaka så sa vi att det blir hårdvaxoljad. För ni känner att ni kan leva med att det behöver behandlas någon gång ibland, då och då. Ja. Ja, Då får man den här lite levande fina. exakt. Ja, men jag tycker den är fin. Vad är det här? Är det nu du ska Den ändra här är dig? lite grå. Den är lite grå. Det är ett grått lager. Ja. Det är det som skiljer dem åt egentligen. Så Ja, den är det är ljus, så. den är grå. Annars är det hårdvaxoljat. Den är bred. Den här är har också inga fin. kvist. Fast den här har kvistar. Ja, och den har väldigt mycket kvist. Den har mycket kvist. Väldigt rustik. Den blir lite grann som vi var inne på när vi träffades senast. Då, att, Ja. det var Fjällstuga. fjällstugan. Ja. Här får jag i Norrland. Ja, lite så. För den var väldigt fin. Den är jättefin. Men kanske inte riktigt den designen ni bygger på resten av Nej. huset, eller? Nej. Så. Men fin. Okej, då är det där alltså vårt golv. Är vi helt säkra på den här nu? Jag är det, Du är det? tror jag. Eller vill du ta ner någon till och känna lite på det? Vad jobbigt. Jag kan ju säga så, här är det ju också att ek har ju blivit en bristvara sedan vi träffades. Och det är jättemånga tillverkare som har problem nu i och med världssituationen som den ser ut. Så jag har kollat upp, vi har tillgänglighet på det här golvet. Men det är jättemycket av det andra som vi har som vi inte kan leverera. Okej, men är det då Nu vet inte jag riktigt när det här... Varför tar de inte det här då? Jo, fast vi får ju alltså det är inköp som kommer, som går, som kommer, som går. Men rustikt har varit enormt efterfrågat under en period. Och det här, Men är det här ljusa golv rustik? Nej, den här är inte rustik, den är clean. Men den här nyansen är väldigt, väldigt efterfrågad. Så att det är precis som du säger, man måste vara lite... Du måste bestämma er idag. Ja. Det är, Ja, då är det till för folk bråttom. att springa hit egentligen. Så är det. Då beställer Så är vi det innan faktiskt. vi släpper det här då. Ja, Ja, vi gör det är det. nästan nödvändigt. Ja, Vi måste fräscha på hur många kvadratmeter. För Ja. det har jag inte riktigt Nej. Nej. noterat Det gör vi. någonstans. Ja, vad händer nu, Mikis? Jo, men nu kollar vi lite mer. Nej, men nu känner jag att den går bort då. Ja. Glöm bort den. Det är bra att utesluta. Ja, men det är bra så här. Det är jättesvårt att se när man bara får en. Man måste jämföra lite. Så här, Ja. typ ta de som tycker bäst om och sen tar du den som Ja, du men verkligen tycker bäst om. Den här är lite rödare, men jag gillade ju ändå... Det är konstigt att jag då gillar de här kvistarna. För jag tror du gillar kvistar, men du gillar inte att... Att det är Katrin fjällstuga. sa fjällstuga. Nej, det gillar jag absolut inte. Så det får bli det. Jag tycker inte Du vill bo i inte att någon ska fjällstuga. komma in och känna att det är fjällstuga. Nej, det värsta som skulle kunna hända med att någon kommer in och bara åh, vilken fjällstuga-vibe. Ja. De var där i dörren. Så. Men den är fin. Det är jättefin. Ja, det är den faktiskt. Jag Den är, älskar den, Ja, Mikis. jag med. Jag med. Bra, då kör vi den. Ja. är vi i mål? Då beställer vi. något. Vi är i mål, Härligt. Då tar vi äntligen. Skarshult. Vi Skarshult. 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 Den är ljus, den är select-sorterad, hårdvaxoljad och bred. Ja. Go for it. Alltså vilken golvresa vi har gjort, Ja, Mikis. det har vi. Vad sjukt. Så Från mycket fram mörk och till tillbaks. ljus. Från mörk till ljus. Ja. Ja. Ja, men jag är Det glad är för så det. kul att se det på platsen när det har Ja. kommit så långt. Ja. Superspännande. Ja, jättefin. Den är ju fin, den är mörka. Nej, men sluta jag nu. skojar. Nu är det bra. Nu är det bra. Det får bli nästa. Ja, den är jättefin. I fjällstugan får det bli mörkt golv med mycket kvist. Åh, Ja. när blir det en fjällstuga? Nej, men det kommer inte bli det. Vad blir det annars då? Nej, En skärgård. vi har inte råd med något mer Nej. efter det här husbygget. Så att, vi får se. En dag i taget. En dag i Ett hus taget. Ja. Ja. Tack så jättemycket. Grymt. Bra, tack. Hej då. Tack ska du ha. Tack. Skönt, Mikis. Vadå? Ja, men nu är det liksom Ja, men det är helt klart. bestämt. Det är klart.
Nu vill jag inte höra något mer om det här golvet. Vad sa du? Du vill inte höra något mer om Nej, du vilka pratar nyanser. inget Nej. Inget mer golvprat nu. Hej. Ha det gott. Tack så mycket. Hej då. Tar vi en promenad då? Gud vad skönt. Ja, det är det faktiskt. Härligt. Jobbat, Vickis. Ja, men tack själv. Ja, du är snabb på att bestämma. Ja, men jag tänker så här, det är bara att sätta det. Alltså man kan ju hålla på och vela hur länge som helst. Jag hade ju kunnat fortsätta där inne. Ja. Och så här, du ska jag tänka igenom och så, ja. Men kommer det så att du valde mig så himla snabbt? Du velade Ja, ingenting. jag kör så. Det är så jag gör. Och så gör jag det bästa av situationen. Ja, precis. Ibland väljer du fel. Men... Ibland blir det fel, men då får man ju ta det bara. Ja. Som farsan säger. Ja, Har du tagit fan i båten så är det bara roa hemma. exakt. Det är det jag känner. Hörru, vad ska vi göra nu då? Nu tycker jag att vi tar en kaffe innan vi ska gå till banken. Ja, jag vet. Den är skit. Nej, då har vi papperna i bilen. Scheisse. Ja, då får vi Men gå och hämta dem. det är inte så farligt. Och, alltså, vi har ju en ny banktjej också. Inte för att den gamla var ju också helt underbar. Aha. Men de är ju mysiga. Ja, Men det alltså de är fortfarande mysiga. Fortfarande banken. Ja, fortfarande bank. Jag känner mig alltid som en skurk när jag kommer in. Och att jag alltid Skurk? vill... Ja, lite som en skurk. Och att jag alltid vill fråga så konstiga grejer. För jag vill alltid så här, du vet, bara... Alltså, vad är amortering? Ja, typ. Alltså det är typ där jag är. Och då känns det liksom så himla fel. De är ju så här, det är som att de ska så här, vet du, nu tar jag tillbaka så här för du kan verkligen ingenting. Så känns det. Så jag vågar inte säga något. Men till och med du sa ju sist till mig att jag inte fick fråga någonting. När vi var där. Jo, du sa det ju. Du sa låt mig prata, sa du. Jag sa att du behöver inte prata. Nej, och där höjdes ju mitt självförtroende rejält. Förlåt. Ja. Älskar dig. Nej, men jag förstår att jag inte ska prata. Jag fattar. Nu går jag och hämtar papperna, sen går vi. Jag tänker bara att alltså, banken vill ju ändå se att du har en affärsplan i princip. Ja. Att du är duktig på att göra affärer. Annars kommer de inte Ja, tro på men det. vadå, jag har väl inte gjort några affärer? Hur ska de veta det? Nej, men om du frågar liksom kanske någonting som inte är så bra eller Nej, smart. jag Eller, vet. Jag vet inte vad jag ska säga. Men det är det jag gör, för att jag frågar allt. Ja. Jag tycker Annars att det är får man ju inte skönt. veta. Nej, så det är helt exakt. rätt. Jag Men tycker det är man kan bättre. ju förbereda sig lite. Ja, men jag har inte gjort det. Nej. Nej, det är så ni gör. Ja. Det var inte meningen. Nej. Hörru, du får prata på banken. Ja, jag vet. Jag gör ju det ändå. Det är inte så att jag lyssnar på det. Du är olidlig. Ja, det är faktiskt. Ja. Hörru, ska vi gå in? Jag vet Till inte. banken, eller ska det vi beror ta på, bilen? vi kommer ju ha ganska bråttom efter. Så Ja. det beror på vad vi känner. Man hatar ju inte, eller man älskar inte direkt att leta parkeringar Nej, det är här det i värsta jag vet. Fjollträsk. Ja. Så kan det vara. Vad gör vi då? Vi tar bilen och letar ny Vi parkering. tar bilen. Ja. Vadå? Nice, Mickis. Ja, det blev garage. Garage efter 40 minuter letan. Riktigt bra. Men garage är nice, Jag bara- tror vi hinner med en kaffe ändå. Ja, jag hoppas det. Men garage är nice förutom att det är så jävla trångt. Så nu tog vi faktiskt Anglia-garaget för att jag ska få öva lite. Bara så se hur det ser ut. Men jag känner inte att det känns bra faktiskt. Är det för tajt? Det är för tajt. Så kan det vara, Mickis. Men nu blir det en kaffe innan banken. Jag känner att du fryser lite. Ja, det är jag. Fryser mycket. Du känner ingen stolthet i att säga att du inte fryser? Nej, det gör jag inte. Men det gör inget. Nej. Alltså vadå? Jag fattar att jag skulle frysa. Ja. Jag tycker det är fint. Goosebumps. Du fryser bra. Ja, men jag fryser, jag sa ju det. Kan du ställa den på där nu? Så får jag njuta av mitt kaffe. Kaffekoppen. Ja. Ja. Vet du vad vi ska göra hos banken? Nej, jag antar prata lånet. Eller? Vi ska signa lite papper. Ja, Men sen så ska vi också skaffa en försäkring. just det. Så att, Om någon av oss dör. Ja, om du dör så vill jag täcka upp liksom Då vill du ha pengar. summan. Ja, då vill jag ha Ja, pengar. Så jag att med. kan lösa Du det. dör. Vill jag också Jag ha. har ju redan fixat den försäkringen så där du ska Då är vi lösa. klara. Hur mycket fick jag om du dog? Ja, halva lånet. 4. 4-4. Men inte så mycket ändå. Nej, men du löser ju lånet så Ja, att du okej. kan bo kvar. Ja, jag får inte dem. Får dem. Ja, du får det väl, men... Men då måste jag lösa lånet. Ja, eller sälj huset. Gör vad du Ja, vill. jag Jag är kommer där. definitivt. Ja, då kommer jag sälja huset. Det gör jag. Då får du ju bra insats till en skön lägenhet. Ja, jävlar. Vad nice.
Så vad har du insatt? 4,4. Om jag försvinner någonstans. Då Och ni vet hittar mig på Östermalm. Då. Du ska plinga på. Hur då? Det finns inte här. Vad heter hon? Där. Handelsbanken. Det var ju bra. Vad heter hon vi ska träffa? Vad heter hon vi ska träffa? Katarina. Kom igen då. Säg då. Heter hon det? Ja. Katarina. Ja. Ja, hej. Tack. Vi ska träffa Katarina. Tack. Så varför tycker jag att det är så jobbigt? Mamma gjorde alltid allt sånt där när jag var liten. Bankmöten? Nej. Eller vadå? Nej, men alltså ringde sådär och ringde till folk. Jag tycker det är jag vet liksom inte vad jag ska säga. Tycker du? Spännande nu då. Ja. Men jag tänkte att vi filmar inte där inne. Nej, det kanske vi inte får. Nej, jag tänker det. Nej. Så... Men vi återkommer efter mötet. Ja, det gör vi. Så, Mickis. Det är bra. Ja. Men ibland blir jag ju lite så här som när de sitter och drar lite för länge. Du märker ju det. Ja, men alltså då blir det så här get to the point. Ja. Och säg bara vad jag ska ha så tar jag det. Jag behöver inte höra liksom. Men det var jätteintressant att lyssna på. Nu snackar vi alltså försäkringar. Ja. Ja. Och sen gick vi igenom bygget. Så gick vi inom bygget. Ja, och det känns jättebra. Jag gillar verkligen Katarina det. är grym. Ja, jag gillar verkligen henne. Det är positiv. Man blir liksom glad när man går därifrån. Ja, men de ser ju inte dig som en skurk, Mickis. Nej, jag märker det. De ser mig som en jämlike. Eller hur? Ja, det känns bra. Nej, men som en kund, en smart Ja, tjej. exakt. Jag som en kund. Och det känns ju så här. Då är de ju lite extra trevliga när man är kund. Jag gillar att vara kund. Och inte skurk. Ja, jag gillar verkligen att vara kund. Och inte skurk. Nej, ingen skurk. Varför heter ditt bolag Skurk AB? Det gör ju inte det. Nej. Hade kunnat gjort. Ja. Ja, nu har vi ganska bråttom. Ja, Nu det ska har vi köra Uffe ut till Lagne och hämta Valle. Ja. Och sen Och jag så ska är ha möte i bilen. Ja, och bilen är inte laddad. Så det är great. Ja, men det är lysande mycket. Ja. Och det här garaget har ju kostat 1 miljard också medan vi var på banken. Det är ju positiva. Ja, men varför är garage så jävla dyrt? Jag vet inte. Snälla, i och för sig, annars hade alla stått där. Det hade ju varit så. Ja. Ja, Vad är det? ja det är grött. Älskling, Mm. vad ska jag göra? Står det inte? Nej. Tryck in din kod beroende på vilken biljett och kort du har. Aha. De 6 siffrorna i fetstil på biljetten. Jag har inga sådana. Jag har inga 6 siffror på den här. Tack. Det var någon som såg mig. Ja, de hörde dig hela tiden. Men varför hade inte jag det? Vad ska vi betala den här nu då? När vi kör ut. Ah. Ja, vi hann inte riktigt filma klart den här dagen som var tidigare då. Nu är det ny dag, nya möjligheter. Mickis opererar sig. Jag har klippt håret. Skägget har vuxit ut lite mer. Golvet är beställt. Vad tycker ni? Gjorde vi rätt beslut att ta det här golvet nu? Säg gärna att vi gjorde det, för nu är det ju beslutet taget, så det vore bra. I nästa avsnitt så ska vi gå igenom lite mer grejer. Det har blivit lite ytterligare förseningar, vilket suger rätt hårt. Men jag hade lite kalkylerat med att det kunde bli lite förseningar på just den grejen. Så nu ser det ut som att vecka 16 så börjar vi med stomresningen egentligen. Men vi tar det i nästa avsnitt så berättar jag mer. Hörrni, ha en fortsatt underbar vecka och sköt om er.